Jo, jag såg en rätt kul grej i Sandhamn. Det var en kille som skulle lägga till. Och så stod hans fru akter med draggen då. Och så ropade han till kärringen, så ropade han så här: släng i draggen alltså, nu! Och vet ni vad kärringen gör? Jo, hon slänger i draggen i jollen. Och Wallenberg ser ju att båten är på väg in i de andra båtarna. Så han skriker: sikta på något billigt. Kan du inte dra något som vi inte har hört förut?